Jag funderar lite grann på det här med ansvar. För jag har ju tror jag klippt bort ganska mycket knarksnack till exempel i Värvet. För jag tycker att det är problematiskt eftersom jag själv är nykter sedan många år tillbaka. Men jag är så orolig för att någon ska tycka att det är häftigt att jag har tagit kokain mycket och sådär. Det är inte jag orolig för alls. Nej, jag vet. Du verkar så obrydd kring den problematiken. Ja, men det är svenskarnas stora hang-up. Jag fattar inte den. Jag fattar inte varför narkotika är en sån ömtålig grej för svenskar. Det är ungefär som alla kulturer behöver hitta någon grej de hänger upp sig på. Där de skiter i sanningen. De får ljuga hur mycket som helst. Och de får behandla folk hur jävligt som helst om de håller på med den här grejen. Det finns ju inga människor som är längre ner på botten av samhället än narkomanerna. Så om du blir beroende av knark, du blir narkoman. Jag skiljer mellan folk som tar knark och folk som är beroende av knark. Och det är ungefär 4% som blir beroende av knark och 96% av alla som provar blir inte beroende av knark. Det är ungefär som alkohol med andra ord. Och de här 96% som tar knark någon gång ibland eller kanske gör det under en period av sitt liv eller liknande och aldrig blir beroende, de ska man först tysta ner och låtsas som att de inte finns. Vilket är att ljuga, massiv lögn. Och det är ungefär som, svenskarna behöver ha någonting. Vi kan vara snälla mot bögarna nu. De får vi inte bråka med längre. Bögarna och flatorna är accepterade i vårt samhälle. Och det är inte okej att bråka med invandrare. För det är man en vulgär sverigedemokrat. Så att 90% av befolkningen är anständiga nog att tycka att det är bra med invandrare, vilket det är. Men vi måste hitta någon vi kan få peta på. Ja, men jättebra, narkomanen kan vi få peta på. Honom kan vi vara jävliga mot som helst. För han får skylla sig själv för han har dålig karaktär. Och så hoppar den här svenska lutheranen fram som folk önskar att de fortfarande vore, att de kunde tro på Luther. Och så får de hacka på någon riktigt mycket. Och det finns ett enormt starkt kollektivt mobbningsbehov här som tillfredsställt. För narkomaner får alla hacka på. Och man får låtsas man är en god människa om man hackar på narkomaner. Men det är man ju inte alls. Man är ett svin. Det är ett svin alltid att hacka på svaga människor. Och om narkomanerna hamnar efter i samhället och hamnar utanför och ingen lyssnar på dem och ingen ger dem de hjälp de behöver. Man ger dem helt fel saker. Till exempel, man ger dem inte lägenhet eller det de skulle behöva för att komma på fötterna, utan man säger, du får ingen lägenhet om du inte slutar knarka först. Även om du dör av knarket så får du fortfarande ingen lägenhet. För så funkar ju knarkpolitiken i Sverige. Därför dör det ju fler knarkare i Sverige än något annat land i Europa, för vi är så jävliga mot dem. Och det här gör mig förbannad. Och jag tycker inte det är okej att ha liksom den här, på engelska säger man blind spot. Det vill säga man har ett ställe där man får vara riktigt skit och äcklig på för att hålla ihop den här idén om att man är en fin människa i övrigt. Och det här är för mig svenskarnas blind spot. Det är med förbannad att svenskarna inte ser det här. Att de inte ser vilka skitstövlar de är så fort ämnet narkotika kommer upp. Och hur osakliga de är, ovetenskapliga de är. Så jag var med och startade det här CNV för ett par år sedan, Centrum för narkotikavetenskap, som bara samlar in vetenskapliga fakta, som inte tar ställning utan bara samlar fakta om vad är narkotika egentligen och hur fungerar narkomanvården och varför är den så kackig och sådär. Och det är ju 2200 medlemmar, den organisationen nu. Den har ju fullständigt exploderat. För jag tror att det är det som behövs i den svenska debatten. Man behöver inte ha den polariserade killen som sitter där och röker en spliff och säger jag ska få röka spliff för att jag vill göra det. Och sen har man andra änden, den här statsunderstödda antiknarkprofeten som åker runt och hetsar i skolorna och sett knark i bajs och andra barnsligheter. Liksom. De här två extremerna är tröttsamma. Man behöver ha en nyanserad syn på vad narkotika är för någonting. Vissa preparat är beroendeframkallande, vissa preparat är det inte. Det är stor skillnad på att ta de här grejerna. Och ett knark som LSD till exempel, som är en enormt stark upplevelse och väldigt omskakande, det är ett väldigt starkt knark, är ju faktiskt inte beroendeframkallande. Medan en, som jag tycker, väldigt slöddrig, tråkig drog som kokain, som kostar massor med pengar, inte ger någon riktig höjd om man tar det heller. Det är däremot beroendeframkallande. Det kan man absolut bli beroende av. Det är ganska lätt att bli kokainist. Och det här är såna här fakta som aldrig kommer fram i den svenska debatten. Man klumpar ihop allt knark till en sak. Det är enormt stor skillnad mellan olika narkotiska preparat. De gör väldigt olika saker med människorna. Den nyansen får vi aldrig höra i svensk debatt. Så att vi skadar folk i det här landet. Vi har fler heroinister som dör i Sverige än något annat land i Europa. Och vi har just det problemet. Du säger att du vill klippa bort knarkreferenser i Värvet därför att du vill inte att någon ska springa iväg och ta kokain för att de uppfattar det som balt. Men det är inte ditt fel om kokain blir balt. Det blir balt för att det är så grovt kriminaliserat. Därför att allting som är kriminaliserat, allting som är belägg med någon form av förbud blir spännande.
Det är som allting. Det är som sexualiteten också. Det som är förbjudet är spännande. Det är upphetsande. Och så funkar vi människor. Så ju mer vi förbjuder saker, desto mer spännande blir de. Så eventuellt så kommer nästa års stora grej, det kommer vara att ligga med hundar och så. Eftersom det blir väl olagligt efter nyår, va? Att ligga med hundar? Ja, säkert. Ja. Alltså, ja, absolut. Allting som kriminaliseras blir spännande. Eller allting som är tabu blir spännande. Därför att det finns någonting i psykoanalysens värld som heter transgression. Alltså att gå över en gräns. Det vill säga, om du sätter upp regler för dig själv och så tänker att de här reglerna är den jag är en människa som följer de här reglerna, så kommer du förr eller senare vilja bryta mot de reglerna för att känna att du finns. Det finns en väldigt existentiell upplevelse i att bryta mot det man tror man är. Man känner att man helt plötsligt växer, att man blir något mer än det man har förutsatt sig. Och den här transgressionens kraft, alla som jobbar med varumärken vet det här. Liksom. Alla som jobbar på PR-byråer vet det här. I kommunikationsvärlden måste man lära sig vad transgression är för någonting, hur det fungerar. Därför att om du lyckas skapa ett begär runt en vara eller en tjänst, runt ett varumärke, för att det finns en transgression som ligger i det varumärket, så kommer det bli otroligt appealing. Jättemånga kommer att köpa det. Och så här funkar knark också. Och det är det som är problemet med kriminaliseringen. Det är det att det blir ju spännande. Det finns ett enkelt sätt i Sverige idag att vara rebell. Och det är att knarka. Så fort du tar knark så blir du rebell. Och de du tar knarket med måste också hålla käften. För att de har också knarkat. Då har de också varit kriminella. Då måste ni hålla käften inom er lilla grupp. Och då skapar en väldigt stark samhörighet i den gruppen. Och du är de coola kidsen och de där som inte knarkar är ute töntarna. Och så har du skapat en dikotomi med en gång. Och gör du det hos tonåringar som man gör i Sverige idag, ja, då har du ett jätteproblem. En dikotomi. Det vill säga, vi är kidsen som är inne. Vi håller på med någonting som är farligt, spännande. Kidsen där utanför är töntarna, de gör som de vuxna vill. Ja, med en gång så har du skapat en dikotomi. Och det är det som är så olyckligt. Det är därför jag är för en avkriminalisering och legalisering. Därför att jag tror vi ska ordning och reda på det här. Jag tror att det är bra att veta vilka som knarkar, vilket knark de tar. Det är bra för dem att de vet vad det är de stoppar i sig som inte stoppar i sig farliga saker. Systembolaget är en lysande det. Det mesta av det vi kallar knark idag borde gå den vägen. Du är tvungen att gå till en läkare eller någon socialarbetare och tala om vad du håller på med för att du ska få ut ditt knark. Och sen får du redovisa vad du gör för någonting. Och sen det knark du tar är ofarligt. Och får du missbruksproblem, så står missbruksvården öppen. Den ska alltid vara öppen. Om folk har problem med alkoholism eller spelmissbruk eller de blir narkomaner. Alltså, vi människor, tyvärr, så har vi gener i oss som gör oss extremt beroende av saker. Och missbruk kan flytta från en grej till en annan. Är du en gång missbrukare kan du byta ut alkoholen mot spel. Du kan byta ut spelet mot knark. Du kan byta ut knarken mot videospel. Du kan bli beroende av massor med olika saker. Du kan bli beroende av andra människor. Du kan hamna ett beroende i ett förhållande där du inte orkar göra någonting utan den andra personen. Så här, förhållandesymbios är också en form av missbruk. Och alla former av missbruk är egentligen en och samma sak. Missbruk. Och då ska man ha en fungerande missbruksvård. Där ska man kunna träffa psykologer, psykoanalytiker, psykiatriker om man behöver medicinsk behandling, så att man får hjälp ut ur missbruket. För missbruk är alltid ett helvete. Så det är egentligen en solidarisk tanke i grunden? Absolut, ja absolut. Jag har hållit på med knark i mitt liv och jag har tagit nästan alla droger som finns. Jag har träffat folk som jag har haft fantastiska upplevelser med. Jag förstår precis varför så många kreativa människor knarkar regelbundet. Därför att om du är författare eller konstnär eller musiker någonting, så får du vidgade vyer, du upptäcker nya saker, du ser samband du aldrig skulle se, du får idéer du aldrig skulle få. Allt det där är otroligt spännande. Och det kommer också att man blir en annan person när man tar knark. Man blir tillfälligt en annan person och sen går man tillbaka till att vara där man var innan efteråt. Och medan man är den här andra personen kan man vara väldigt kreativ och komma på massa nya saker. Och det är därför knark lockar kreativa människor. Men sen har jag också träffat jättemånga missbrukare. Jag hade en period när jag tog amfetamin och jag lärde bland amfetaministerna att det var okej att ta amfetamin på fredagen, kanske ta lite mer på lördagen. På söndagen slutar man ta det, för söndag natten var man tvungen att sova. Och sen gick man till jobbet på måndagen. Sen visste amfetaminister att de här som inte la av på söndagen utan fortsatte måndagen med, de ska man kontakta med en gång, för de var på väg snabbt till i missbruket. För amfetamin är en väldigt stark drog som man snabbt kan bli beroende av. Men bland knarkarna är det så otroligt tydligt att det finns en skillnad mellan de som brukar och de som missbrukar. Alla knarkare vet vilka som är missbrukarna.
Och alla knarkare vet vilka som lyckas vara bara brukare. Och den här skillnaden, den kan de själva, de kan peka ut och säga, ja men den här personen är missbrukare, den här är brukare. Eller den här personen var missbrukare, klarar nu av att bruka det. Eller har lagt av, för att de inte klarade av det. Och den här kunskapen finns bland knarkarna själva, om man lyssnar på dem. Men är det för legalisering över hela, ska heroin också vara lagligt? I Danmark har man experimenterat med något som heter heroinföreskrivning. Och det är helt enkelt så här, istället för att ge folk Subutex och Metadon och massa halvtaskiga substitut, så ger man dem rent heroin helt enkelt. Och så får de gå någonstans och ta det under kontrollerade former, och de träffar läkare och man kollar alla deras blodvärden och kollar deras hälsa. Och de klarar faktiskt av att gå till jobbet. De får tillbaka sitt liv, de kan sköta sin lägenhet, de kan till och med ha familjer och allting. För de får det här heroinet regelbundet utskrivet och de kan ta det på ett kontrollerat sätt. Och de är de enda som också lyckas göra sig av med själva missbruket. Därför att när de får ett fungerande liv och har en vardag som funkar och ett familjeliv och sådana saker, är det så otroligt mycket lättare att hantera missbruket och göra sig av med det. Det går inte när man ligger botten. När heroinet är det enda du har. När du är hemlös och ligger i den sten, kommer du aldrig sluta ta heroinet, för det är det enda du har. Du har inget annat att förlita dig på. Men om du får ett fungerande liv i övrigt, så är det mycket lättare att hantera missbruket. Och Danmark har lyckats med det här. De har fantastiska siffror. Liksom. Det är mycket, mycket lättare att vara heroinist i Danmark än i Sverige. Inte för det är lätt att komma åt heroinet, utan för det är lätt att göra sig av med missbruket. Och vi svenskar tror vi vet bäst. Istället för att lyssna på danskarna så håller vi på med våra korkade jävla tyranner. Och vi vill inte lyssna på vetenskapen. Vi tror vi vet bäst i alla fall. För att vi svenskar älskar att moralisera. Och vi älskar att moralisera så mycket att vi hellre ser att en svag människa dör, så vi får behålla vår moralism, än att vi gör oss av moralismen och ser till att en människan överlever. Och det är fruktansvärt. I Kalifornien så är det ju i princip lagligt med marijuana. Ja, det finns 13 delstater i USA där man kan skaffa papper på för att röka marijuana. I 2 av dem kan man köpa det utan papper, och det är Colorado och Washington State. Det är helt legaliserat nu. Har det funkat bra där? Ja, det har det ju. Det har funkat jättebra. Det är ju roligt när man kommer till Denver till exempel, som är en av USAs rikaste städer, och så åker man på Broadway, Denver, söderut från stan där, och sen ser man såna här gourmet cannabis shops överallt liksom, som säljer så här gräs eller hasch liksom inpackat i snygga paket, och det är så här ekologiskt odlat och det är tjusiga varumärken på så här grejer. Det är helt fantastiskt att se det. Men det funkar ju. Alltså det amerikanerna upptäckte är att folk blir inte dumma i huvudet av att röka på. Att röka en spliff på kvällen är bara en ersättning för att ta ett glas vin när man går och lägger sig. Sen går folk till jobbet nästa dag. Det funkar liksom. Folk blir inte galna av att röka på då och då. Och det här vet ju alla människor som har polare eller själva röker en spliff. Då, att man blir inte tokig av att röka en spliff. Det är bara dumheter. Men man blir lite mer korkad. Nej, om man röker väldigt ofta och väldigt mycket. Och det är det som är det farliga. Det är att cannabis kan söva ner dig och göra dig passiv. Men då är du ofta deprimerad från början, eller arbetslös, eller har andra problem. Man blir inte beroende av cannabis. Man blir inte den här trögskallade haschskallen. Man blir inte det om man har ett fungerande liv i övrigt. Om man har ett jobb att gå till och en bra familj. Det händer aldrig. Alltså 95% av alla som röker en spliff regelbundet får aldrig problem med det. De tycker bara att det är njutning att få göra det. Och det är det vi borde fatta. Gör du det? Det pratar inte jag om. Nej. Jag svarar som Åsa Romson sa en gång. Jag undrar vad hon har för knarkvanor egentligen. Åsa Romson sa en gång i en intervju: när jag knarkar aldrig i Sverige. Aha. Ja, det tycker jag är ett smart svar. Och det är problemet med det här. Att vi får ingen uppriktig debatt om människors knarkvanor, eftersom vi pratar om någonting som är kriminaliserat. Och det som är kriminaliserat kan ingen någonsin vara ärlig om. Så det spelar ingen roll om jag knarkar eller inte knarkar. Jag kan ju inte berätta att jag knarkar om jag skulle göra det i en podcast eller ett radioprogram. Därför att då står ju polisen och ringer på min dörr nästa dag. Så vi får aldrig någon ärlig debatt om det här, eftersom vi har valt att kriminalisera det här. Och kriminaliserar man någonting fast inte skadar andra människor, men ändå kriminaliserar någonting, då får man aldrig ärlighet och öppenhet. Det är ett av de pris man betalar för kriminalisering. Man stänger igen dörren för ärligheten, och det är alltid farligt.